How's it going? Helvete, blå. Wow. Sorry. Nej! Jag är med. Ja, med då. Hör fan, jag efter kniven. We are good to go. Oh, det är slag, guys. Step spel eller pop? Vänta. Alltså, plantar tror jag. Nej. Minus 33. Kan vara A-plant. Nej, det är B-plant. Nej, det är B-plant. Nice dead. Kit. Ja, kit. Så jag litar på dig, brorsan. Det är säkert därför, alltså. Man, the fuck. Pros don't fake, ML. 10 sek, easy. Ja, 10 sek, det är fejken. Dope. Fejka 9 sek, dödar. Det är för 10 sek. Fan, ingen maule, men jag lägger... Oh, fuck. Nej, nu. På blå. Jag släpper. Två låga. En låg. Grön tåg, grön, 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 grön. Bra. En var tre men också låg. Vad tar du för sist på honom inte jag? Jag träffar honom tre gånger. Jag ska ha 54. Jag ska ha 53. Okej. Jag var droppa eller? Lila kan droppa. Lila kan du droppa. Nice. Tack. Fan, de är tysta. Jag går in i poppa. Jag lägger maul. In. Nice. Fuck me, yes. Jag måste ställa sig. Okay, yeah. Det blir A, så han har pushat B som fan. Det är ingen mot B. Ah, fan, håll för T nu. En borde vara låg i ett helt. Tack, Ivy nu. Ja, det kommer två Ivy tror jag. Håll poppen då. Här sitter Ivy på. Varför ska jag hålla pop för? De kommer. Va? Han har fem hopp. Eko. Var du inte vara pop eller? Va? Vill du inte hålla på pish? Jo då, men du bara håll... Det är ja. Nej, bud. Två ute. Och pop också, Steve. En tärmen. En död, amen. En tärmen. En close. En close side. Fuck me. Det var den mest brutala jävla apostrofen jag sett på det där ordet. Ska jag kan till eller? Det kanske är det. Call, Jay! Call bit! Drama.
bit. Det eller gill. Vi kollar men. En på blå. Uppe. What the fuck, jag såg den inte. Fuck. Vad springer du för? Du sålde det. Ja, men jag skulle kniva, jag skulle få in lite cash. Kunde sagt att han kom här, det är en minut om du... Muy bud. Jag vill pay. Jag vill pay. Jag är fan dålig på hon. Han kommer inte pika. Han kommer pika. Ja, jag vet. Han kommer inte pika av mig. Hoppar ut såhär. Jävlar, alla nick. Med det. Smoke på. Oj. En helt två på en pop. En av mig också. Jag är avsmokad. Electric. Ivy. Minus 50 electric. Ja, en Ivy. En elskåp. Nej, fitta. Ett headset är mitt i allt. Då är det inte ett skit. Ja, den är... Oh, that's it! Ska jag pusha eller? Ja. Jag har flash. Nej. Har du flash? Ska du boosta? En ute till mig. Blir snabb. En där. Ute. Jävlar vad hon är värdelös. Hon behöver cash. Easy win. Då kommer vi bara springa ut av igen. Mollar du den eller? Ja, jag har bra sponsor. Han hoppas att det inte blir. Jag mollar och aktar dig. Nice. Smoka på. En till. En är också. Är det ute, Ivy? Han är inte förbi. Nice, uppe. En till där. Nice. Fuck. Kommer de inte gå B så han pushar B varenda runda. Retards. We got this. Counter-terrorists win. Bra lir. Jag ska försöka pika av mina brosspawn. Jag kommer sätta mig precis vid hatt. Vi måste springa bakom mig. Ja. Tar du... Jag kör passivt in nu. Ja. Jag vet att jag gravar i rund. Ja. Missa smoke. Det är fan tomt jag har när jag släpper då blir jag alltså. Eller jag har smoke för dem på Ivy. Ja, det är inte jag har en klipp här. Vill du att du ska hålla höger eller? Du är i höger. Nice. Folk låga, höga låga. Jag släpper, kommer det. Höga nu. Den höga. Akta på pop.
Nej, det är utanför armen. Bakom blå. Bra. Fuck, Olof. Alof. Alof. Alof Meister. De håller av mig. No, I'm not. En popbacke. Var det din smoke höga? Ja. Ja, det var det. Shit. Kan inte vara fan här. Mangas. Smoka låga till. Smoka fram, långt fram. Jag gjorde inte alls det. Eller? En av mig. Ute. Ute i elskott. Kör jag av mig. Nej, minus 90. En av 10 hög. För här. Alltså, varför kollar han inte? Han säger att de har mig, men han håller inte. Men sen... Wow. Jag kan droppa det. Jag vill vara ledare. Jag var ben där redan. Ja. Jag bara undrar. Det var inga jidder. Va? Det jag bara undrar. Nej, jag var ben. Höll höga. Är det någon ute? En av min för Olof. Två ute av min, en till blå tag typ. Den. Så är det. Fuck yeah. Sista av min. Nice. Nice, fan. Så är jag, boys. Jag springer snabbt upp på blå tåg. Eller grön bredvid. Ser folk ingen där. Folk in. På sajten eller? Inte än. Nu. Nej, den kommer. Han hoppar ner en nu. En till oljetåg. Den mot olje. Bra. The best of the best. Mycket bra. Ja. Jo. Du har min två. En ute sandwich. En till Ivy innan. Ja. Bra, Val. En Ivy.
Två en. Två är rätt tag. Lag. Survivor. Nice. Is. Behöver någon droppa eller? Nej. En ut på. Två, ett till, ett till. Nice. Jag tror inte vad jag fick det med min nade. Boom. 53, 115, 84, 70. Åh, oh, skadar de mycket. Ja. Ja, ja. Det gjorde jag. Yeah, på evigt. Du är själv mot Ivy nu. En ute Olof. En ute blåa. En till ute Olof. En in. Ja. Lasha ökt där. En back in av mig igen. En pop tror jag. En ute blå, bakom blå. En pop, pop. Ja, en pop och en av mig. Går de inte B för? Det är så fucking dumma huvudet. What the fuck, träffar inte ens. Han kan gå med bomben. Så. Hade vi bomben eller? Utan att veta om det? Nej, den var E av mig. Varför är de så dumma i huvudet? Jag la Molly och Flash på B. Och så sköt jag lite med auto. Nice. De var shit, auto på B. Ja. B rushar den. Det är säkert värre när man hör en fucker. Man går inte dit då. Jag snokar och sen stannar jag bakom och är med min Molly. Ja, bra. Mellanrum ut och stäcka. En close, höger. Ja, jävlar. En höger. Kan pusha här vid låga. Är det någon springer runt eller? Ja. Du är snabbt. En gosad längst bak höger. Jag är på sagt då. På bomben. Bombtåg. Håller. Snäck quest. Kör samma med mig som gills. Det är 0% chans att stacka bjärn kommer vara ute och bara, kommer du köra den där runda? Han såg mig för. Mm.
Åh oh, jävlar, crowd 1337. Vad är det? Jag bara mål i HE. Vänster sida. Lägga en HE då. Död dig. Nej, nice. Död. Bra, jag tror. Upp. Jag fejkar B lite. Kom upp. Bakom röra. Ett upp. Sista CT. Tack! Wow. Sprang och tog info till laget, sprang bort, skydda bomben, lät Valle plocka frag. Ja, det är så det ska vara. Ja, du vet, jag vill inte döda några folk nu, liksom, du förstår. Nej, du får hålla det. Kan du hålla det där tills... Jävlar, eller bara för mig, Valle laggar. Push, Ali, två. En pop. Ja, snyggt. En pop låg, tror jag. En bomb, tror jag. Vart vill du gå? Går du av, eller? Jag är en god B, inte. Ja. Ja, han har ju pushat T-spawn. Han såg bara. Han ligger bomben. Pop. Ja, precis. Var han för pop. Sista var dröppad där då. Kan han gått ner på och gått runt? Eftersom jag var smart. Kommer connectorn nu och bara... Synd. Ja, synd som fan. Det var riktigt bra försök. Oh my god. Det där var lite bottigt gjort. Ja. Knas. Riktig choke. Rannar du ska... Fucking hård alltså. Kul alltså. Sätter mig in. Sätter mig. En stoppskydd. Ja, vi är längst bak höger, så är det 60. Ja, du tror jag kan få entry i alla öron. Ja. Det är nu jag drar av. B-clear. Nice. Nej! Alien. Död. Skada. B-clear. Kommer vi. En på B med AV. De kör dubbel AV på B, alltså va? Är det B eller B?
Nej, MB. Andra vet jag inte. Alltså, varför kör de dubbel AVB? Retards. Jättekonstigt. Vad gör du här alltså? 20 sek. Jävlar. En av dem var A ändå. Otur. Jag vill slänga en jävla Douglas också. Alla ska köra den. Arvid tog den. Han ska droppa en. Men asså, alltså, han släpper pick. Vilken bullshit man. Så får jag öppna den. En A med en Ivy, en mitt på sig typ. Han är close. Tjärn. Det är bruden som håller här om det sämst. Hon kan det då. ML boostar mig då. Ja, jag sitter ju. Jag är fullt ut. En är dinkar. 40 HP. Fuck. Och den här vänster sida. Det kommer vara en höger också. Jag håller höger. Alltså, var du beredd att sänka henne? Ja, shit. Höger. Wow. Men fan! Emil, fan vad du drive-by är bruden. Ja. Jag har sköt fågeln, du bara... Sköta. Skrippa! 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 Senor Jefe! Har de bara AVP på B? Jag vet inte helt ärligt alltså, hur många ram man har. Ska vi rusa in låga på B eller? Borde jag se en B? Okay. Akta inte så de inte bara pushar ögar du vet och fuckar oss. Jära ja. Han sitter låga med honom. Akta rygg. Låga, höga bakom den här grejen. Varför går den runt sådär då? Nej. Han är bakom. Man hörde väl inte ljudet, eller? Ja, det är deras fucking AVS. Vi måste spela runt dem på något vis. Ja, de har tre AVPs-erna. Han är smås på. Ja, kan han. Nej, jag kan fan inga på den mappen. Tror jag kan, men jag är inte säker om att komma ihåg det. Ja, det är den där jag kan. Se. Där är bara Missy och Saib. Som är två Saib. Han har smakat på nät. Här, två stopp. Stopp, skyld. Åh, oh, fucking. Kolla, är det någon smaken här? En video. Han blir där. Har jag med popboxen? Ska jag smaka mellan bruntåg och blåa tåg, eller? Mm. Jag har smakat en äkta. Nu går det att pika B höga. Ska vi se push in. Nu kör vi så då. Vill ni väva ut av oss, eller? Ja, på smokes. En kommer komma på 100%. Ja, då kommer det rusha pop direkt, alltså. 100%. Smokar. En läggad på B. Jag failar min, fuck. Jag har gått pistol till fina. En Ivy. Minus 85 Ivy, minus 85 Ivy. Försvinner. 15 HP Ivy. Det kan vara backline. Ja, jag glider vänta bomb då. Jaha, sätter jag inte bomb. Båda backline.
Nice. Vill du ha AV? Jag har AV. Jag har den. Ja. Ja, men jävlar, du bara, ja, alltså jag, du vet, jag. Jag hörde bara jag. Jaha. Alltså jag har... Är du bra med AV eller Picke eller Rick? Jag kan testa. Ja, men jag vet, alltså jag hörde bara ge jag... Fem pushar IB. Okej. Okay. Så, vart den? Måste få han där. Got a windows. Jag har med oss bomberna där. Ja, jag sprang och hämtar. Tack. Nej, Amas. Wow, vad kan jag tappa? Vad är den här? Kolla den. Är ni med? Fuck, han var inte där. Han har så BLC att han inte pushar B i alla fall. Ja, det ja. Nice. Han är riktigt fattig nu. Ja. Köpte de där eller? Ja. Ja. En på. Connect då. Se fan inga. Han är på. Alltså vilken jävla noll då. Vantar du här? Ja, det ligger glatt. En över B. Ta min AV nu. Här kommer då, en pop. En ute bakom bröda. Sista var ovanför pop. Akta konne. Har vi pop? Ja. Akta konne. Konne. Har vi. Bra. Nice. Senior Hefe. Thank you, brother. Nämans bröder. Jag ska fan... Laggar Valba för mig eller laggar den? Gud, jag ska... Du försvinner för något. Jag på det. För oss va? Öppet. En backline, CT. Jag plantar nu, nu får ni fan hålla mig. Jag vet inte varifrån. Den är pop, eller Ivy menar. Japp. Jag var pop också. Nej. Elskåp. Alltså wow. Nej, med pop också. Nej. Eller vad är vi menar? Bak. Jag låter henne gick blå alltså. Gäng VP. Svärmatch. Shit vad det hade varit lättare om han... inte hade bottat den här klatschen. Ja, han vann sina sötrunder.